Jag ska då beräkna absolutbelopp och argumentet till det här. Så vi kan börja med absolutbeloppet Z genom W. Och absolutbeloppet för Z är 3 och när vi ska dividera så ska vi dividera absolutbeloppen Och för W så är det 2. Så det här absolutbeloppet är 3 halva. Om man vill så kan man ju skriva att det är 1,5. Men jag tycker om att skriva bråkform. Så jag brukar skriva 3 halva här. Men vi kan ju skriva 1,5 för er som tycker om att skriva i decimalform. Och Argumentet då för Z genom W. Det är då detsamma som att ta argumentet för Z. Och subtrahera med argumentet för W. Och Argumentet för Z det är 2pi tredjedelar. Och argumentet för W det är ju pi tredjedelar. Så har jag 2pi tredjedelar och ska jag ta bort ett pi tredjedel, ja, då har jag pi tredjedelar kvar. Så svar här. Absolutbelopp. är tre halva och argumentet är pi tredjedelar.